Det har han ju varit hela tiden. Hur är det innanför den här fasaden, Rabbi? Nej, jag kan verka ganska cool, men jag kan visa känslor ibland och jag är ganska ödmjuk. Ja, det tror jag också. Men vad händer inom dig nervositetsmässigt? Nej, ibland är man nervös, ibland är man mindre nervös, men det bara kör på. Ja. Ser du hur varm jag är? Riktigt varm. Det kommer du också vara när du har varit där ute alldeles strax. Vill du ut? Ja. Ja, vänta lite. Först det här. Skråmål, varsågod. Det roliga med Idol är att man aldrig kan veta var talangerna gömmer sig. För vem hade kunnat ana att hamburgerkillen i Lycksele hade en pipa av guld? Me and all my friends, we're all misunderstood. Inget ord om. Du är hes idag, trots det så var det fantastiskt. Tack så mycket. Du ljuger. Och visst påminner han lite om en fotbollsspelare i Barcelona. Hur ser du på dina chanser? Nej, de känns bra, men alla är duktiga också, så... Ja, men trots den hårda konkurrensen fick Rabi tillräckligt med röster för att kvalificera sig till fredagsfinalerna. Jag har hört att en av de finalisterna som är kvar nu går riktigt upp på stan. Nej, men det känns hur kul som helst. Och det känns jättebra att få gå upp på scenen än en gång ikväll. Och nu har man fått känna på lite grann. Men det är första kvällen på den stora scenen, så att nu gäller det att gå upp och visa igen. Just det, Rabi med When Love Takes Over. It's complicated, and how it is, it's just the way it goes. Feels like I waited so long for this, I wonder if it shows. And underwater, now I can't breathe, it never felt so good. And I can feel it coming over me, I wouldn't stop it if I could. When love takes over. Feel it too. Can't you see me here and over alone? And this time I blame you. I'm looking out for you to hold my hand. It feels like I could fall. Yeah, and I don't know, like I know you can. Cause we couldn't lose it all when love takes over. Takes over i Rabis version. Och då undrar jag, hur mycket kärlek finns det där borta hos juryn till detta? Ja, jag måste säga att konkurrensen, som du vet, är ju stenhård. Och du behöver steppa upp det lite, för att scenframträdandet var tråkigt. När du dansar så dansar du till dig själv. Du dansar inte ut till publiken. Det är väldigt försiktigt, väldigt fint. Så att du måste ta ett steg ut, och det du gör måste verkligen synas genom rutan. Och det tyckte jag inte du gjorde idag. Jag tror att du måste... du kan ju sjunga. Och du gjorde precis som jag sa till dig förra gången, att inte hålla på med massa kurvor. Du tänkte på det, höll längre toner. Där får du ett plus. Men det var det att du står lite stilla, som står och gräver liksom sand eller någonting sånt där. Du bara lör lite på slutet. Men du måste ta för dig mer. Så det blir en rolig show. Så är det. Det är härligt med att sitta med två så proffsiga kollegor. Jag får ingenting att säga. Men jag håller ju med, såklart. Och du måste orka hela vägen ut också. När en bit kvar, då har du redan lagt av.
slutet på den här låten så kändes det som du var någon annanstans. Och det är viktigt. It ain't over till it's over. Ja, det man vill diskutera här ute med Rabi är blicken framåt och hur lång uthållighet har han när han står där på scenen och vad tänker han? Det är frågan jag tänker ställa. Välkommen in. Ja. Ja, det var inte tio stjärnor av tio. Vad tycker du om det juryn sa? Nej, det har varit en lite jobbig vecka med sjukdom och så, men det är bara att köra på. De vet vad de säger och de vet vad de understryker, så är det bara kära. Hur kändes det att höra det då? Nej, det är helt okej. Jag menar, det ligger någonting i det de säger. Så att det, men det är bara att köra på. Mm, jag vet att det är det. Nu låter du lite som Zlatan, vet du det? Jag kommer inte ge mig här. Vad hände i ditt huvud när du fick höra att juryn inte var nöjd? Det är såklart, jag menar, man kan hålla med dem till viss del och så med den kritiken man fick, men Vet du vad? Det är tittarna som bestämmer och de finns där.